Jag heter Lena Beiron och jag har glädjen av att bo i Jakobsdal. I hemmet så bor förutom jag då, Tommy, som jag delar ett fantastiskt bra liv tillsammans med. Jag flyttade in augusti 98 så att det blir snart 19 år. Jag har bott här och trivs varenda stund. Det bästa med området, förutom människorna, är omgivningen, landskapet kring Jakobsdal. 10-12 minuter från Stora torg så har vi rådjur, grävling, räv intill oss. Och vi har förmånen att kunna sitta på vår balkong och njuta av att människor har roligt. För att så skriver jag en del, för egen del. Har också ett intresse av att leka med färg och penslar. Det stör ingen, hoppas jag. Hela miljön kring vårt hem skänker en harmoni. I varje fönster vi ser ut genom så möter vi smultronställen.